Hur ser ni på gruppen som ni spelar i och era chanser med till exempel motståndare som USA och Ryssland? Om Andersson, du ville börja. Nej, men alltså, vi är inne i en process med den här gruppen nu som gör att USA och Ryssland kommer ganska lägligt för oss. I och med att vi inte har några träningsmatcher nu så har vi ju två matcher där vi på något vis får testa våran spelidé. Alltså USA, Ryssland i ett junior-VM, det är ju en jäkla utmaning. Men alltså vi räds inga motståndare, men vi har jätterespekt för dem. Men de kommer få en match. Hugo? Nej, men jag håller med där. Men sen kommer i alla fall jag inte lägga för mycket vikt i vilken grupp vi är eller så. Det är bara att ta en match i taget hela tiden och jobba ihop som grupp. Och vara redo till 100% hela tiden. Det är såklart att det är jättebra lag, men vi ska vara där och vi ska vara redo. Var som än står i vägen.